Hej allihopa! Välkomna till en onsdagsuppdatering med mig och... Hej! Ja, vi är inte med varandra just nu. Det är vi ju aldrig. Nej, men precis. Vi är aldrig det i spelet. Men, och sen så är jag ju aldrig förberedd heller. Så jag ska ju byta häst och allting. Men det löser sig. Jag har tränat på att få farligt fall nu. Ja, men precis. Du är jättebra på det. Jag är proffs här nu på farligt fall. I alla fall. Dagens uppdatering är... vad står det? Okej, jag läste ju något helt annat här. Men hjälp så Tarik Modde. Alltså, vad är det? Det var jättebra. Ja, det är också. Tarik Modde. Att ta fler tävlingar till Baronessans tävlingsbana. Och så är det ett helt nytt sätt för att hedra Baronessans favoritfärg. Går att köpa Baronessans tävlingsbana. Och det är ju självklart lila då. Yes. Ja. Fint. Så det är helt... Ja, nu ska vi, vi ska byta häst. och... bara för att jag sitter på en fullövlad häst. Och man vet ju aldrig. Bara för att det kommer komma en ny tävling. Som vi kommer förmodligen köra igenom och totalt fejla som vi alltid gör. Nej. Vi är grymma. Jättegrymma. Så, vad tror min mysiga tröja är vägen? Får jag se min underbara garderob här också. Herregud. Jag kära mig. Nej, den där måste jag med mig. Så, okej. Okej, det här matchar inte alls, men ja, ni får leva med det. Så. Ja, men vi får väl ta oss mot... håller du hus vid... Jag är vid galoppan. Okej, men då tar jag mig dit. Jag är vid Stivs, så jag är inte så långt bort. Jag har ju flyttat hit på grund av... ska vara nära Pippi-huset. Nej. Nej, det är jobbigt. Nu har ju inte jag spelat in på typ några veckor, två veckor i alla fall. För det första så har jag är jag förkyld fortfarande. Usch. Ja, alltså den ges inte. Det är alltså i början hade jag inte halsen och så vidare. Men nu är det ju alltså oj då, nu blir jag nästan påkörd. Men nu är det alltså att man är bara så här snuvig och efter ett tag så är det liksom bara, jag kan inte prata. Nej, det går inte över, jättejobbigt. Ja, det bara liksom sitter kvar, man bara, men det ska inte bara ge sig, jag orkar inte. Ja, nej, jag är vid statyn. Statyn, oj, men då får jag vända på mig. Hästen, ja, där var det. Jag ser dig. Du har samma häst då får du. Samma häst. Jajamän, men det är inte riktigt i level 15 än. Nej, men det är bra. Man får ta det som man lämnar. Åh, så snygg häst du har. Jag tyckte den är fin. Oj. Men alltså, det är ju typ min fjärde femte passofino som jag levlar, så det börjar bli lite... Ja. Man kanske inte ska ta alla på en gång. Ja, när det har blivit lite så att jag bara, men vi kör nästa och nästa. Och sen bara... Ah, nu börjar det bli lite den här sent alltså. Den har ju som stjärnor på rumpan. Ja. Fint. Den har lite så här, när jag kollat så är det liksom nästan som lite stjärnor och prickar. Ja. Jättefint. Oj, det kommer till. Ja. Okej, men här har vi då uppdraget. Man måste ha gjort själva Baronessans bana, alltså gjort klart den här banan för henne först. Och var Star Rider för att kunna göra det. Då ska vi se. Ut med det nya, in med det gamla. Vill du fortfarande rida den där hemska gamla tävlingen igen? Nåväl, här är den. Jag vet inte hur många ryttare som tjatar på mig om att erbjuda tävlingen med den gamla utrustningen. Varsågod, banan är din. Jag står inte ut med att se på. Okej. Okay. 250 testen. Nice. Vänta, va?
Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, ja. Det är en tävling. Vi kör. Ja, okej. Okay. Ja, men alltså okej. Okay. Ja, men det här var ju roligare. Ja, men det här, vadå gammal utrustning? Det här har vi ju inte det sett här, förut. Nej, men det här var ju nytt och fint vackert. Ja, precis. Liksom. Så här såg den ju inte ut innan den var färdig. Nej, alltså det var ju skrot och grejer på marken då. Men ja, det här var ju lite hinder. Det är ju lite roligare än bara springa till varandra liksom. Vad gör du? Men du såg det väl inte? Jag är alldeles bakom dig. Nej! Vad hoppa över det? Jag vill hoppa över ett hinder. Avslöjad. Jag bara, okej. Jag hoppar över alla hinder. Jag testar. Ja, det är så kul. Går alltid jättebra första gången jag kör tävlingar. Okej. Okay. Så. Jag hoppas att du hade kul. För det hade verkligen inte jag. Nu är det dags att städa upp. Och försöka återupprätta familjens silverglids rykte. Okej. Det som inte får nämnas vid namn. Oh. Mm-hmm. Det är han. Min ärkefiende. Är det Voldemort? Okej, då får man till gruppen 15. Det fick man bara för det också. Ja, där går han. Spatserar runt på min tävlingsbana. Och pratar med bara nästan som det vore gamla vänner. Han blev också nästan adlad, förstår du. Men ingen är bättre än den enda fantastiska Sir Tarik Modi. Min ceremoni gick smidigt. Men Mark ställs in något om en PR-grej med slottet. Vår rivalitet sträcker sig långt tillbaka, ska du veta. Vi träffades på det stora jordvikssittstallet för evigheter sedan. Vi var nästa vänner, tills allt gick fel. Den där ödes dyga kvällen. Våra ättlingar lär berätta länge om hur den nästan adlade Mark och den på riktigt adlade Sir Tarik Modde möttes i en omgång. Hästskokastning på Aidens plats. Vi blev utslängda efter att jag gjort ett spektakulärt 75-poängskast och hästskon landade på Aidens statyns ena arm. Det sägs att du fortfarande kan se att det gått en flisa i hennes axel. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oavsett så kan jag inte ha Mark här. Han försöker säkert övertyga den aktningsvärda baronessan om att låta honom hålla i någon tramsigt fälttävlan här på min tävlingsbana. Det känner ingen till. Ingen kan överlägga sina Sir Tarik Modde. Okej. Okay. Jag ska visa honom. Vänta du bara. Det här är väl nya figurer, va? Ja, då? Ja, den här Mark har vi inte sett förut. Eller? Nej, jag tror inte vi har sett Mark förut. Nej. En smula elegans på tävlingsbanan. Äsch, det finns bättre saker att prata om än den där ynkliga, icke-adlade tävlings Benelusen. Ja, jag pratar förstås om en ny tävling på den här underbara banan. Ja, okej. Okay. Om vi kan utöka vårt övningsutbud här så kommer Market ha en chans att mygla sig in. Ja, du är ju här, så jag får ta för givet att du vill hjälpa till. Jag tränar just nu med de mest framstående och lovande ryttarna på Jovik. Och en av dem dyker upp här senare idag, så det bästa vi är redo då. Det enda problemet är att vi saknar en tävling som hon kan öva sig på. Föreslå nu bara inte den där Aiden för den här tävlingen du provade nyss. Vi behöver något som lever upp till den höga standarden på Silverglades kungliga tävlingsbana. Jag har något i åtanke. En tävling som skulle vara något elegant och spännande. Samtidigt som det upprätthåller ryttartraditionen på familjens jordbruksägor. Jag pratar om steeplechase såklart. Ja! Jag ser glimten i dina ögon, sorry. Du behöver inte ens fråga. Ja. Ser dig själv som en del av denna storslagna bedrift. Jag spelar elegans. Är du redo att förändra Silvias historia? Definitivt. Ja. Massor av häckar, tack. Först behöver vi häckar. Gå till Björn och Agneta och se efter. Oh my god, om det har några. Det är ingen liten sak att be om, men Agneta och jag är gamla vänner. Så jag är säker på att hon har en häck eller 12 att avvara.
Okidok. Okej, let's go. Let's go. Du vill bara springa tvärs över det här. Eller? Ja. Det är därför som jag övade att hoppa över här innan. Ja, ah, okej. Okay, så du skulle kanske... Det är bra det. Kör vi över farliga oljefälten här. Nej, jag tar kortaste vägen. Nej, ja, Jesper, jag är bakom dig. Jag följer dig. Det är bäst. Annars kommer jag gå vilse. Det är så typiskt mig. Springer åt fel håll. Så. Ja, nej, men det gjorde jag igår. Gjorde det? Ja, när vi hade tävling. Det var jätteroligt. Inte. Tarik har redan meddelat oss om att han behöver häckar. Du har tur. James Cloudmill gjorde precis en avbeställning. Han pratade om en storslagen plan på att skapa en labyrint ute på Everwildfälten för att locka turister. Men den verkar ha spruckit. Ja, ingen labyrint. Vilka travestier. Mina hjärnceller pallar inte. Du skulle inte palla att gå vilse i en labyrint heller. Vi blir väldigt tacksamma om du tar det här häckarna. Okej. Ja, det var ju lätt. Vi behöver inte plantera något och låta det växa. Massa verkar tack. Håll dig undan nu. Jag behöver såga ner några träd med min motsåg. Bäst att ta dig tillbaka till Tarik och häcka med häckarna först. Okej, tillbaka till Sömod. Du låter väl inte en riddare vänta, eller hur? Sömod behöver det här häckarna. Okej. Ta det lugnt, gumman. Let's go! Det var bara det, va? Ja. Va? Ja, det var bara att prata med henne så. Okej. Ja, tror det. Är du med? Ja, bakom dig. Jag fastnade. Jag såg det. Det var vroom. Det är för att jag försökte vända kameran bakåt, vilket är en jättedålig idé. Jag hänger på. Skräp. Skräp. Ingenting. Ah, det kanske inte var jättebra idé att springa in här. Aj. Oh god. Stäckens hästis. Nå. No. Gå till nosen. Eller möblen. Nå. Hopp. Oj, här ute. Naha, jag såg bara en gubbe som står och dansar på sin häst där. Jag såg också det. Det var väl. Okej. Tillbaka till Shemod. Alla häckar vi behöver. Hur kommer du över dem så snabbt? Nu är det i alla fall här, vilket betyder att tävlingen kan färdigställas nu. Yay! Super chase, en säkerhetsomgång. Innan vi rusar vidare är det viktigt att vi går igenom säkerhetsåtgärderna för Super chase-tävlingen. Va? Du trodde väl inte att det bara var att kasta sig ut? Det skulle ju vara ytterst oansvarigt. Det ingår i en riddares hederskodex att gå fram med värdighet och förberedelser. Låt mig gå igenom några försiktighetsåtgärder som vi måste vidta för att se till att såväl häst och ryttare är säkra när de övar Steeper Chase och Jurik. Ser du staketet? Vi har gjort dem extra låga så att det inte skadar hästarna och häckarna som kantar de mjuka som moln. Vattnet är inte särskilt djupt heller, bara tillräckligt för att det ska plaska rejält, men utan oron för att du eller din häst ska skadas. Vi har ersatt höga häckar med vatten på vissa platser för att behålla utmaningen och minimera risken. Med det sagt finns det inget som hindrar oss nu. Äntligen finns det en värdig tävling på Baronessas tävlingsbana. Woho! Yay! Super chase! Prova, ja men det är klart att vi provar. Väg med dig nu. Sätt silverglid på kartan, Zoe. Det ska jag göra. Let's go, Charm. Pring. Woohoo. Jag älskar ju sådana här. Så mysigt. Åh, titta vad fina hinder. Ja. Och man hör när man typ hoppar i löven så. Ja, rassel. Man hör att det är liksom så fint. Och här är vatten. Hinder. Ah, nej, jag passar.
fint. Jag provade springa igenom, då plaskade det. Och så... Ja, det gjorde det. Ja, nej, jag fastnade. Och så fastnade man lite. Jo, men man fastnade lite, men det plaskade också. Ja. Superkös. Liten ponnyklubb. Titta, här är min gäst precis i tid för att se den nya tävlingen. Okej. Här kommer hon, stjärnskottet. En stor applåd, tack. Hallå där, Tarik. Förlåt, vad hälsar Sir Mod och du store mäktiga riddare av Silverglade? Är hon inte rolig? Sorry. Det här är den nyaste eleven på Sir Mods kungliga ridinstitut, Poppy. Så vi hjälpte med att ordna tävlingar som du och Popcorn ska få prova idag. Åh, vad gulligt! Kul att träffa Zoe. Cool utrustning. Under ursäkta så måste jag och Popcorn visa alla här hur det ska gå till. När vi har ridit vårt varv kommer alla att vilja komma in i ridklubb. Just nu är det bara jag, men vänta du bara. Vi kommer att bli större än Bobcats. Och din ridklubb kommer att vara stjärnorna på Silverglids tävlingsbana. Kom igen, Popcorn. Jag ser att det äldre ryttarna ger sig ut på tävlingsbanan. Vi rider dit och visar vem som är boss här. Super Chase, här kommer vi. Så ska du låta Poppy iväg nu. Är det någon som mackar lök? Jag skulle gärna skåta. Och så fint. Ja, alltså gud vad gulliga de är. Lite ponyklubb. Det är där jag vill kalla succé. Och om du sköter, om du stöter på nästan adlade Mark här omkring, så påminner honom gärna om vem som är den riktiga riddaren. Nej, jag så länge. Okej. Okay. Okej. Okay. Vart tog hon vägen, den lilla Poppy? Jag vet inte. Springer hon omkring här ute? Hon försvann. Men skulle det inte vara typ en hoppbana? Jag vet inte om det skulle vara en hoppbana. Det kanske var Stupid Chase. Okej. Okay. I'm okay with that. Men här, man kunde här är ju... Men den var den förra veckan. Man kunde här är det. Du är på den andra sidan här. Här kan man ju sätta upp. Typ här A. Så är det de här hinderna. Och så B. Så har ni det här. Och så C, så har ni en dressyr. Så är det. Mm. Så jättefina hinder här. Så här kan man göra sin egen lilla bana. Ja, oh, jättefint. Så kan man ju välja vilken. Ja. Ja, just det. Det var väl här man kunde köpa... vad heter det? Grejerna också. Nya kläderna. Ja, kanske det var. Får se om det jag tror man måste rimligt vara populär. Får se om jag är inte det, självklart. Jag tror jag är det om jag bara kör det typ någon gång till. Men de var fina. Där har braket. Västen. Skydd. Du kan inte så där hon där känns det, och det var gulligt bara den här stan. Hjälm. Sen har jag med socker och skor till. Och jag tror allting är alltid tävlingsbart. Och det är inte alltid kostar inte 100 saker utan det okej, okay, salen kostar 150. Men det allt det andra ligger under 100, om man säger så. Ja. Och det går att köpa för... Ja, det går att köpa för JS också. Så mm, det ligger ju på under 10 000 förutom sadeln som kostar 10 000. Mm. Mm. Så det är möjligt. Det är möjligt om man är duktig på att spara JS. Precis. Jag inte. Får levla mycket. Var det någonting mer idag som vi har missat nu? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det, men... Jag får typ kolla det bara för att jag är typ lite sämst på det här.
Åh, vad kul. Ursäkta mig. Ska vi se. Men hallå. Okej, jag var inne på fel. Ska jag bara. new races. Paddock props. Det var nog inte så mycket mer. Nej, nu ser. Kan du inte dutta lite? Och sen så de skulle fixa det här med fotoläget. Det var många som har tjatat om detta. Att det är fotoläget där man kan liksom gömma andra spelare och så vidare. Bara för att ibland om man tar foto så bara, men åh nej. Och så kommer någon annan och springer iväg framför eller sådär. Japp. Det har blivit uppskjutet i 2 veckor. Så om 2 veckor, den onsdagsuppdateringen, så kommer det vara fixat. Så. Det blir användbart väldigt. Faktiskt. Ja, det blir faktiskt väldigt bra. För när det blir sån här fotobombing, liksom, man bara nej, så blir det jättebra foto. Så är det liksom någon som bara är i vägen. Man bara, ah, och så är nu vill jag se paso corto. Paso corto. Vad sa du? Paso corto. Paso corto. Snackar du med mig? Du har ju en paso fino. Jag ser den paso corto. Alltså, söt! Jag bara, vad är det du babblar om? Bla, bla, bla. Ingen lyssnar på mig. Ja, nu ska vi se. Var det något nytt i shoppen? Nej, det är bara de som har kommit. För, alltså, de när som kom förra gången då. Så alla äter syrgrejer. Ja. De var dyra däremot. De alla var väldigt dyra. Jag har det här schabraket typ. Jag tror inte jag har något annat. Jag är osäker. Ja. Allting kostar liksom 10 000. Det är så jobbigt när saker och ting kostar. I och för sig, nu när det finns i globala går det bra. När det är 10 000 shillings. Just eftersom det är max. Ja, men då, alltså, det är det som jag tycker är lite jobbigt, bara för det skulle vara bättre om det kostar 10 000 så behöver man nästan ha en högre maxsumma. Ja, för det är jättesvårt. Förut när man var tvungen att åka någonstans för att köpa grejerna också var det ännu värre, för då gjorde man av med 25 stycken. Ja, men precis liksom. Jag menar under typ festivalen och så vidare, då var det ju hyvlat som helst. Ja, det var det. För då fick man ju liksom, man bara okej, okay, nu är det fullt med JJS igen liksom. Ja. Men nu är det liksom bara okej, okay, nu får jag kämpa för att få alla liksom fullt med JJS, i alla fall jag. Alltså så känner jag i alla fall. Ja. Och om man då inte vill slänga ut liksom 100 starcoins eller har de pengarna överhuvudtaget på liksom ett schabrak. Yep. Det ja, nej, man blir ju punk. Ja. Nej, men jag gillar inte just det här att det är liksom nu har du fullt på 10 000 och det kostar exakt 10 000. Då vill jag om man kunde ha lite mer skulle det kännas lättare, eller om de kostade strax under 10 000. Av någon anledning tycker jag att det är jobbigt. Ja, men precis. Ja, nej, men just att det kostar 10 000 så då känner man bara åh gud, nu måste jag maxa liksom. Ja, precis. Ja. Nej, men det är ju att kan gå något sväng. Vad var det mer jag tänkte på? Nej, men just det liksom just det i även i du vet Horses appen. Man är nu där man kan, det är lite exklusiva hästar man säger sådär. Som man kan köpa in till spelet. Även där så ska man nu ha liksom stallhjälp typ. Jaha. Och jag såg att det var massa konstiga grejer. Man skulle så grejer också. Ja, ja det gör man också. Förda och, bara för att vissa hästar gillar vissa grejer. Ja, det, ja, precis. Det tycker jag är lite krångligt faktiskt. Men sen så tycker jag det är jätte... Alltså jag menar, okej, så ska man betala i appen nu också för stallhjälp? Men som jag fattar det så är det någon annan som har appen? Eller liksom...
Är det Star Stable som har appen? Eller någon nej, annan? Jag tror det är alltså en, alltså ett typ, vad heter det? Typ ett systerföretag, om man säger så. Ah, okay. Mm. Så de gör om appen så att den ska bli mer som en, ett eget spel helt enkelt. Ja, men det blir ju lite jobbigt eftersom de ändå hjälper ju till. Alltså det blir, för oss är det ju typ, ja men det är samma spel. Ja. Bara för att, ja men där loggar man bara in för att fixa en häst och sen så skickar in det spelet. Ja, jag, nu ska man se det som sitt riktiga stall på något sätt. Fast man äger ju inte hästarna där, eller? Man föder ju bara upp dem. Ja men precis, du föder upp dem för att kunna ha dem. Kunna köpa dem. Ja men precis, för att kunna äga dem liksom. Det, det är det. Så ja, nej det... Ja, det har blivit krångligare med den appen. Ja. Men, och så hade de också någon sån här typ skönhetsställe eller vad det var. Ja, just det. Man kunde piffa till hästarna också. Ja. Just det, var det här uppe du sa den här blomman va? Ja. Jag ska se om jag kan se den nu. Ja, ser ni där? Det var den jag övade farligt fall på förut. Ja, den är rent livsfarlig nu. Den här. Jag lyckas inte ta den. Ja, man får träna lite. Du får liksom ta sats och hoppa ut. Okej. Okay. Det måste vara den mest exklusiva blomman på Jorvik. Jag fick den! Vad var det för någonting? Är det temot är det eller? Nej, är det krapp? Ja. Flygande krapp? Nej! Så ja, det, om du vill ha krapp så finns det alltså flyga. Om du vill ha farligt fall så kan man göra det här. Ja, precis det också. Ja, ja förr när man spelade så blev man ju hemskickad efter ett tag. Så det skulle man ju definitivt bli. Blir man inte det längre? Nej, alltså jag menar, min charm är väl nyare. Det händer ingenting med dem. Nej. Så nej, det här. För det var liksom att det bara testen en dog eller så vidare då liksom, men det gör den inte längre. Nej. Nej, uppenbarligen inte, för jag vet inte hur många gånger jag har försökt. Jag fick den. Ja, äntligen. Medalj. Vad gör man inte för lite krapp? On that note, typ. Nu har vi fångat vår krapp och vi har gjort uppdateringen för idag. Men ja, det var väl det för denna gången. Så ska vi väl se hur... Det var ganska små uppdateringar också, om man ska säga. Så det är inte så där... till exempel när det var champ så kände jag att det var liksom nästan ingen idé att uppdatera. För så jag tror det var redan då så jag började bli sjuk. Så, ja. Precis. Ja, det kände jag liksom, ska jag köra ett champ och jag vet inte när de är, jag har ingen aning liksom. Så det kändes liksom, ska jag bara visa vart det är någonstans, så jag tror folk hittar ut. Och passofinmössarna hade vi ju redan gjort. Ja men precis, passofinmössarna hade vi ju redan liksom sneakervisat liksom lite sådär, bara ja. Oops, de kom typ i uppdateringen innan. Så därför så kände jag, ja, whatever typ. Mm. Men får vi se vad som händer. Nu kommer det lite grejer. Så... Ja, det ska bli spännande. Ja. Så nu har ni lite mer grejer att göra här nere på banan. Ja, du måste ju gå och göra om dem allihopa. Nej, ja, men eller? Precis. Vi får göra om allihopa så jag kan köpa grejerna här. Ja, just det. Ja. Men ni får det så bra. Så ses en annan gång. Hej då. Hej då.